Dagens rätt presenteras av Löfbergs Lila. Ostfylld kyckling ska det handla om idag. Är det något som frugan har lärt dig, eller? Nej, men jag har tjuvtittat i en kokbok. Ja, då undrar man ju vad det är för saker man ska ha. Följande. Citron. Feta ost och kyckling. Jag börjar med att pressa citronen så här. Här har jag nu feta ost, olivolja och oregano. Nu häller jag i den här pressade citronen så. Och sen kör vi ihop allt upp det här. Så här. Då fyller jag helt enkelt kycklingen med den här ostmassan. Så här. Så tar vi kycklingen och lägger i en ugnssäker skål. Tar lite olivolja på. Så. Och peppar och salt. Så. Då tar vi kycklingen in i ugnen. 175 grader, ja, 1,5 timmar. Glöm inte pensla med fettet ett par gånger. Good luck. Ja, det tog 1,5 timme, men jag tror att det här var värt att vänta på. Ja, det är jättegott. Mm. Ja, då återstår väl bara att önska en riktigt smaklig måltid. Bon appetit. Dagens rätt presenterades av Löfbergs Lila, Kronfågel.